så har vi uppnått en viktig milstolpe I projektet Förbifart Bilsta där vi har släppt vatten I det första av tre omlöp som vi bygger I, inom projektet här då. Och vi befinner oss då vid Strömbacka, badplatsen vid Strömbacka. Och det ni ser bakom mig här är ju vattnet som rinner genom omlöpet här då, för att skapa de här vandringsvägarna för fisken. Det är nästan två månaders arbete för att färdigställa det här omlöpet som vi ser bakom mig här nu då. Och det är ju som 130 meter grept dike här då, som är stenbelagt då, för att kunna hålla. Gör det optimalt för fisken. Vi har lagt I stenar här då för att kunna bromsa upp och skapa de här optimala lägena på fiskvandringen också då. Om man ser utöver här så har vi ju en liten insjö här som heter Flon då. Och I den finns det ju fisk som kan vandra, som kan gå nedströms I alla fall då. Men under vintern här så kommer vi öppna upp omlöpet nedströms här också I Bilsta. Så till våren när fiskvandringen börjar så kommer vi vara öppet ifrån Storsjön upp hit då. Då har vi två omlöp färdiga. Så då kommer vi kunna ha fiskvandringen från Storsjön upp hit till Flon.